gjorde en video för typ några minuter sedan. Men jag la upp den nyss, men nu sitter jag på en toalett hos min farmor. För att jag vill inte sitta ut och prata med henne. Kommer inte för att jag pratar med henne då. Skitsamma. Jag är född rufs i året. Det ser ut som att jag precis har vaknat. För att jag har typ den här tröjan. Den är inte gul. Den är orange. Och så de här tajten och det håller. Skitsamma. Nu ska jag komma till det vi ska prata om. Oj. Vad skulle jag säga? Skitsamma. Min mamma. Hon kommer hem från Bulgarien nu. Hon kom hem igår natt. Nej. I förrgår natt. Hon skulle köpa klackskor till mig. Och jag vet inte om hon köpte det. Eller så ska jag fixa mitt rum. Så här, och köpa... jag tog natt på det. Köpa en ny säng. Och fixa hela mitt rum. Och då kommer jag göra en room tour. Det känns som att mitt rum är så här litet. Bara så här, fast det är det inte. Det är mycket större än det här. Och sen så... Förlåt mig, det var absolut inte meningen. Jag kan inte redigera den här videon. Men strunt samma, nästa ämne. Skämtar bara, jag glömde att säga. Då hade jag tänkt att göra en fondvägg. Och så vill jag köpa en 120 säng. Och det kanske vi ska göra. Och sen ska jag så här tapetsera nya tapeter. Och sen ska jag lova mig själv att ha fettstädat i mitt rum. Hey girl with a pretty polka dot bikini. Alltså jag älskar det för skitsamma. Nästa ämne. Idag i skolan. Wow, kynis. Då var det så en kille som jag känner. Han hade så en keps på sig. En sån här Obey-keps. Och jag bara tog den och han bara, nej. Kul va? Jag äter pannkakor idag. Det ska jag visa er. Pannkakor.